Jag är en gift, gravt medelålders man som har tre fantastiska tonårsbarn. Jag är också en person som tycker väldigt mycket om musik och böcker och framförallt sport. Jag brukar åka en gång varje år tillsammans med ett gäng kollegor till en ny fotbollsupplevelse varje år. Det är fantastiskt. Vi kallar det för våra kulturresor. Jag konfirmerades på ett 4 veckors läger och det var en fantastisk upplevelse. Jag kommer inte ihåg någonting av själva undervisningen, men det som dröjer sig kvar är människorna, gemenskapen, samhörigheten med andra och att jag fick lov att vara den jag är. De sakerna tror jag gjorde att jag fann det angeläget att sen vara med i församlingsliv och engagera mig. Först i ungdomsgrupp och sen vidare i kyrkans liv. Svenska kyrkan är i högsta grad relevant för väldigt många människor. Man ska inte utan vidare köpa den här berättelsen om sekulariseringen. För det är också så att livsfrågorna hör till dig och mig som människor. Så länge det finns människor så finns det frågor om tro och mening och vad livet handlar om. Och så länge de frågorna finns så har kyrkan en väldigt viktig funktion. Så på det sättet är jag hoppfull inför kyrkans framtid, samtidigt som det såklart finns massor att jobba med. Jag har väldigt många fina erfarenheter från församlingsliv i Svenska kyrkan. Den viktigaste av alla är att jag har sett vilken skillnad det gör om man på allvar släpper fram människor. Så att de får vara med och påverka, så att deras talanger kommer till uttryck, så att de får vara med och prata om vad vi ska ägna oss åt i församlingens liv. De som har makt i en församling behöver träna sig att ge bort den makten till andra människor och låta dem vara med och inte vara så rädda för vad som händer när man släpper fram människors olikheter. Det som händer är att församlingslivet blir spännande, om man vågar det. Kyrkan spelar en stor roll på väldigt många olika sätt för människor. En del möter kyrkan i samband med de kyrkliga handlingarna, alltså i avgörande situationer i livet som vid dop och begravning till exempel. Och för andra, rätt många tror jag, så behövs det levande gemenskaper där man kan lära känna andra människor. Ställa livsfrågorna, få prata om dem, be tillsammans, fira gudstjänst, söka svar. Just gemenskapsperspektivet tror jag att vi kommer att få anledning att betona på många sätt i framtiden. När jag om en väldigt lång tid slutar som biskop så skulle jag vilja att man säger om mig, han såg människor och han brydde sig om vad de längtade efter. Och så vill jag att man säger, och så hjälpte han till lite grann att få den kristna berättelsen att leva vidare. Och han tänkte ibland lite strategiskt också och liksom gav skjuts åt församlingsliven i stiftet.